Recente, rocka. Ifall ni undrar så är det här Aikido. Det är japanskt. Och det är egentligen så kan man beskriva Aikido med en massa inte. Så det är inte någon tävling. Och det är egentligen inte några angrepp som är Aikido, utan det är ren försvarsmat. Det är därför man inte tävlar heller, för att det skulle vara svårt att tävla när ingen angriper. Men sen är det klart att man angriper varandra på själva träningen för att den andra ska få göra. Men det som är Aikido är alltså bara försvar. Någon fråga ni automatiskt ställer er förmodligen kläderna. Eller har alla sett Tom Cruise i en sån här dress att ni vet redan vad det är? Är det så? Hallå? Ni vet vad det här är? Hacka man inte. Det är samurai flagg. Så det är många av traditionen i Aikido i Kendo också till exempel. Och det är sådana här japanska arter. Inte alla man vill leva av. För att det liksom går till. Sabina, tycker det är lika bra att du slår igång bara så får de se. För de vill se vad det är. Så Sabine nu är den som blir angripen och Anders den fylla pojken är den som angriper. Och då har man massor med olika angreppsformer. I Aikido är det väldigt förtjusta i den här att man griper i handleden. Och det är det så att man får väldigt bra kontakt med varandra. Man känner vad som händer om det är för lågt. Men sen är det också det att samurajerna de hade en massa tekniker mot när folk blev på handleden. För de behöver alltid kunna dra sig svärd. Och så där. Men observera nu hur de gör teknikerna. De står liksom inte i vägen för attacken, utan det första man gör är att i princip släppa fram så att det är öppna för attacken. Och sen så leder hon den runt på ett sätt som är gemütligt och behagligt och som egentligen alla tycker bara är jätteskojigt. Det är det. Så att vi tränar den här liksom, inte för att vi vill lära oss själv utan för att vi har ett skoj när vi låtsas att vi försöker lära oss den här. Och ni ser att det är väldigt mycket cirklar och grejer. Jag skulle egentligen säga att det var ellipser, men låt gå med cirklar. Och den här cirkulära rörelsen gör att man inte konfronterar varandra. Man går så att säga runt problemen. Och sen så ser ni så är det lite olika kasttekniker och intagningstekniker och vad det kan heta. Och det är liksom det här. Okej, ska vi se. Det är jag ställer idag. Tack så jättemycket. Grundprincipen är det här som tar ett visst avstånd som behövs för att det är ett mindre scen. Jag rör mig snabbt som finns. Om han slår mig att han orkar i ansiktet så ser jag att det inte var där. Det var det. Men sen är det också i Matalor. Då är han liksom lite förvirrad av att skriva fram vitt. Men jag behöver inte, det där var liksom lite sådär flash, men man kan ju vara lugnare. Men ni ser det, det är det andra. Jag flyttar på när jag skriver fram kammen, och då kan jag skriva den på ett behagligt sätt till en slutpunkt som funkar att flytta en fjärn till en och en fjärn. Vi tar det som nu, nu sa vi. Okej. Och sen, och i många av de här byggdagarna, det här jag har tagit kanske också, så prövar man alla upptäckliga attackformer och mot de här teknikerna. Så man har den här strategin att man flyttar på sig. Och här förstår ni att det är bra idé att flytta på sig. För att annars blir fortsättningen inte så lyckad. Och jag tycker, när jag börjar med Aikido så tycker jag det här var så smart. Om man flyttar på sig och släpper fram den här kraften som kommer så kan ju det vara Superman, det spelar liksom ingen roll. Den kraften kan vara hur stark den blir. Om man inte är där när den kommer så spelar det ingen roll. Tänk dig om den var tonåring och körde igång den här. Men det är så länge sedan så jag hade sett fyr. Men de tekniker Anders använder, de finns alltså mot alla typer av attackformer. Så nu är det knivet då. Och i ett annat fall kan det vara slag eller grepp och så vidare. Ni kanske till och med känner igen några av teknikerna från Rassadino. Det är liksom sen sig. Så egentligen är det lite begränsat register. Det här. Idag är jag särskilt pedagogisk. Här är det då ett annat sätt att attackera. Jokomen heter det. Jokomen. Det var bra, ni får gärna anteckna.
inte vet hur vi ska göra det här hemma sen. Men behöver vi det? Tack så jättemycket. Som jag sa, vi kommer från den samurajkonsten. För det är därifrån vi kommer. Då är det inget bra att ha skattklippade svärd för att det är så svårt att få upp medlemstalen. Men jag ska visa vad jag menar. Så den här gången ska jag hugga mig i huvudet där, så ser jag till att inte vara i vägen. Det är egentligen mer än vad det är. Jag kan inte låtsas att vi är på samma banan. Jag vet var han kommer att vara, för jag vet var han sitter på. Det är liksom där. Så där ska jag inte vara. Men i och med att jag vet vad jag vill ha, vad han kommer att vara, så vet jag vad jag ska vara för att komma och sånt på det här. Smart va? Bara man brukar de där samlarna. Nu ska vi se här. Nu var det riktigt bra. Här är då Ushiro. Ushiro betyder bakifrån, så att han attackerar bakifrån när det fast är det. Och sen är det samma hajkotekniker som ni redan har sett några gånger. Ni kan ju egentligen det här. Det ska bli kul att se er pröva, så vi tänkte avsluta med det. Någon annanstans. Och ni ser det, nu ser ni cirklarna igen. Att hon rör sig så att han liksom åker runt henne. Fast han egentligen siktar på henne. Och där har vi ett annat angrepp då, vad han menar, styrning eller handstås. Och så är det ett sammanhang som vi fick. Man hittar vägar till att göra dem på alla tänkliga attackformer. Och sen så ser ni att angriparen har ett kula också. Och det är liksom tanken. Det är så vi ser här. Jag tror inte jag ska komma på. Så här är då slagattackerna. Det har ni sett tidigare här. Och det är samma sak där, man börjar med att flytta på sig. I och med att man börjar med att flytta på sig, om man bara gör det direkt svitsigt så att angriparen inte riktigt fattar det på förhand, då får man lite en tid på sig att man skulle ha vann. Och man får angriparen lite grann i balans. För det är mycket svårt att behålla balans när man slår åt någon och missar. Det han slutar med här idag, Andreas, det är fasthållning på sig. Där till exempel. Så det finns olika sätt i arbetet att hålla fasthållning. Och varje teknik har egentligen sin logiska fasthållning. Och det är det han tittar på. Göra dem så subtilt som möjligt, försöka hitta ett sätt att vi försöker göra dem på ett sätt som är så, vad ska vi säga, obegripligt som det är. Så lite kraft som någonsin är. Men vi tar det. Jag letar inte efter hur fungerar angriparen att han kommer ut och sen så blir jag minsta möjliga ingrepp på någonting att hända som är en bra lösning för oss båda. Det ska vara liksom som luft. Vi är klara där, man kan ju alla rätt så. Några frågor? Thank you.